Det finns en plats i oss där vi borde vila hela tiden. Men av olika skäl så har många av oss glömt den här platsen, övergett den. Om du skulle skriva en bok om ditt liv, eller göra en film, vad skulle titeln på det mediet vara då? Vem kunde ha? Vad sa du, vem kunde ha? Trott. Björn har alltid betytt väldigt mycket för mig. Så när han berättade att han hade fått diagnosen ALS i september 2018 så bestämde jag mig för att göra en film om hans liv. Jag föddes i Malmö. Mina föräldrar bodde i Spanien, pappa jobbade i Madrid och så åkte de hem till Sverige för att jag skulle födas. Och när jag var 5 veckor gammal så hade pappa åkt tillbaka till jobbet i Madrid och mamma saknade honom. Så jag bodde mina första 18 månader, första 2 åren i Madrid. Sen flyttade jag till Sverige, så bodde vi på västkusten i några år. Och sen flyttade vi till Schweiz när jag var 5 år, bodde där i 2 år. Och sen kom jag hem och så började skolan i Hovås. Pappa var ju svensk mästare i golf. Mamma spelade i landslaget. De ville förstås att deras barn skulle börja spela också. Så de sa till oss att ni får leka vad ni vill utom på golfbanan. Såklart vi lekte på golfbanan. Ja, det var när han var ganska så ung och hade spelat golf då på Hovås. Och sen blev han arg och slog till med klubban på grinen så att det blev liksom ett hack där. Vilket är ju absolut förbjudet att göra. Och då var det så att klubbens ordförande gick bakom och såg vad han gjorde. Och Björn blev så generad och så skamsen. Jag visste inte vad som hade hänt honom, men han var plötsligt hemma hos oss och låg bara i sin säng. Och jag visste inte vad som hade hänt och då gick jag in till honom och frågade, men varför är du här? Varför ligger du här? Och då berättade han att han skämdes så kolossalt. Han hade låtit humöret ta över lite tokigt. Ja. Det här är 12:e hålet på golfbanan. Mm. Och här var vi ju mycket och en gång så slog jag ett slag där mot den här grinen. Ungefär rakt över vägen så träffade på den en fiskmås. Nej. Och fiskmåsen liksom. Gjorde den? Bajade. Nej, de bara bajade till lite och flög där. Vi har aldrig hört talas om någon, förutom jag, som har träffat en fiskmås eller träffat en fågel. Men han var liksom den stora idol när man var yngre. Och det var alltid viktigt, som lillebröder vill göra, att spöja brorsan i alla sporter. Och golf var den som jag lyckades med först, men sen han var jätteduktig i alla avseenden. Och en väldigt fin storebror. Omtänksam fram till liksom
han var 13 och jag var 11 ungefär. Då var man ju bara i vägen. Så att sommarhalvåret var väldigt mycket på golfbanan. Jag tyckte om det, det var väldigt fint. Hade liksom ett självklart socialt sammanhang. Vi var ett stort gäng kids som spelade mycket. Det var inte ovanligt att vi spelade 2, 3, ibland till och med 4 golfrunder på en dag. Och när vi blev mogna för att spela golf på riktigt på klubben, då sa pappa det att ja, vad ni än gör på sommarlovet så är ni fan inte på golfklubben, för den är för små för att vara. Vilket givetvis innebär att vi var alltid där. Men det var inte så mycket lek på golfbanan, för golf har alltid varit liksom, ja, det ska vara ordning och reda, man ska uppföra sig och allt sånt där. Så att vi hängde mycket på klubben tillsammans. Björn hade sitt gäng och jag hade mitt gäng, men så hängde vi mycket tillsammans också. Så vi gick in i nåkurser och sen så fick man handikapp så småningom, och så fick man gå ut på banan, och sen så hängde man där på somrarna, och det var där hela första stora umgänget fanns. Det var liksom, man var på klubben helt enkelt hela dagarna på somrarna. Jag växte liksom upp på den soliga sidan av gatan. Inget saknades någonsin. Ja, det fanns aldrig en känsla av att det var brist eller begränsningar hemma vad gäller det materiella. Och det här är ju en lite äldre liksom tid. Så mamma var hemma hela min ungdom och barndom. Och hon var inte bara hemma, utan hon var glad och stolt på alla sätt och vis att vara i den rollen. Jag har en kompis som bodde där. Aha, där på this very street lärde jag mig cykla. Det första jag tänker på är att jag hade en liten grammofon. Och den första skivan jag fick var Beatles skiva Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Jag spelade igen och igen och igen. Jag ville alltid gå in i hans rum, för att han hade massa coola LP-skivor som jag inte hade. Och han hade mycket mer, ja, grejer av det som jag förstod en gång att jag skulle vilja liksom vara intresserad av. Han var alltid lite mer skärpt, lite mer ambitiös. En sån här klassisk storebror som man vill följa. Man var ganska tidiga med ganska mycket. Med alkohol och allt möjligt sånt där. Och han var äventyrlig både med att köra moppe när vägen svängde. Det gjorde till Björn. Då körde du rakt ut här? Ja, rakt ut här. Flög jag av moppen över styret. På stenarna? Landade på huvudet på en sån här sten. Och slog upp ett över decimeter långt liksom jack i huvudet. Jag hade ingen hjälm. Han var i slagsmål och liksom, var ganska vild som ung. Vilket man kan tro. Men liksom en väldigt energisk sökande person som testade. Han var inte rädd för någonting. Väldigt orädd han alltid varit. Prövade allt. Både på gott och ont. Jag liksom hör till den dödtemperament nästan visar om det levande gjorda av äventyr, spänning, fara, utmaning. Jag har alltid varit byggd på det sättet. Vi var väldigt etablerade, de tre bröderna. Och den här situationen minns jag när vi sitter i vardagsrummet och mamma har samlat oss bröder och säger, ja pojkar, det kommer ett syskon. Du vet, det är helt otänkbart, man är helt etablerad i, vi är tre bröder, that's it. Lillebror till just Björn har jag inte sådär väldigt mycket minnen av. Inte för att vi inte hade en spännande relation, utan mer för att han var så pass mycket äldre än mig. Så när jag blev kanske 10, då var han 22. Men sen därefter däremot så är mina minnen liksom och mina upplevelser av Björn otroligt starka. Alltså vi har ju varit supertajta. Är det ert hus? Ja, det är vita där.
Ser lite. Men det ser ju väldigt fint ut. Det var Hovås skola liksom förr i tiden. Där är Björn och Björn. Ja, de har alltid haft svårt att skilja oss åt. Vi hade en franska lärarinna i gymnasiet som döpte oss till vita och röda björn, och det har hängt kvar sedan dess. Ni tävlade i det mesta, eller? Mm. Vad tävlar ni? Äta mest smörgåsar på lunchen. Han brukade vinna. Han brukade tömma den formfranskan som vi käkade med kaviar eller honung när vi kom hem. Mamma var lika förtvivlad varje gång. Har Björn varit här igen? Jag har ingen frukost. Vi hörde till den lilla gruppen som liksom åkte iväg till Alperna och åkte skidor på vintrarna. Det var ju min lyckligaste vecka på året, ofta, eller 2 veckor om vi hade tur. Jag har någonting med berg och jag. Ända sedan jag var liten så har alltid min kraftplats, min lyckostund, liksom platserna där livet öppnar sig som mest, det är bergen. Björn var alltid bäst på skidåkningen. Och han skulle inte ha mössa, han gillade inte mössa. Det var inte coolt heller att mössa. Och så var det kallt som tusan, men han skulle, det var viktigt med imagen där liksom i Alperna. Hur man såg ut i pisten, det var viktigt. Vi hade mycket hyss för oss på kvällarna där. Det blir ju långa kvällar, man har väldigt mycket tid tillsammans. Det började med att vi läste böcker om vad vi ska göra av våra liv och hur man ska leva. Då fanns den här romantiska drömmen om att resa, ge sig ut på vägen och resa själv eller resa i grupp. Och det har jag verkligen gjort, och jag också, får jag säga. Men frågan där var: vad ska man göra med sitt liv? Man ska nog inte försöka bli lycklig. Det är en bättre idé att försöka leva ett så rikt liv som möjligt. För det här med att försöka bli lycklig, det kan bli väldigt svårt. En av mina största talanger är att jag skapar, eller jag drar till mig människor runt omkring mig som jag tycker är klokare än jag. Så jag liksom, många av dem som jag umgicks med på högstadiet är fortfarande mina nära vänner idag. Det var väldigt mycket här vi var. Det var det sociala livet, det var golfen, det var festerna, det var och liksom här allt utspelade sig. Sen så gjorde jag ett snyggt move när gymnasiet började. Jag valde en skola som var 2/3 tjejer. Så det var ju liksom som att gå ifrån, jag vet inte, något mörkt, jobbigt, tungt till något ljust och lyftande sådär, va. Puckokillarna kom inte till Rudebecks. Så att killar som jag hade lite bättre förutsättningar. Jag träffade Björn första gången för 40 år sedan i gymnasiet. Vi var klasskamrater i 2 år sedan. Och under de 2 åren så lärde vi känna varandra väldigt väl. Jag tror vi drogs till varandra väldigt snabbt sådär. Man känner, här är någon som är lite tvillingsjäl, fast vi är väldigt olika.
Då fick du en tjej då? Marie. Maria, ja precis. Nej, det var väldigt mycket sådär själsfrände känsla vi hörde ihop liksom från början. Jag var ganska säker på att hon skulle bli mamma till mina barn. Och när jag gick i trean så pluggade hon franska i Bordeaux. Då fick jag The Dear John Letter, liksom, där hon förklarade att hon hade träffat en fransk läkarstuderande. Mm. En väldigt... Ditt hjärta mitt i tiden. Ja, det var 1000 bitar. Alltså. Jag kommer ihåg att jag låg i sängen efteråt och kunde inte sova. För mina syskon och mina föräldrar flyttade till Stockholm när jag började tvåan i gymnasiet. Så jag hade liksom vant mig vid att klara mig själv i Göteborg. Jag fick viss hjälp av mina föräldrar, men jag behövde ändå jobba för att få ihop det ekonomiskt. Så att jag hade då hamnbricka, så jag jobbade ofta i hamnen med att lossa och liksom lasta båtar. Så jag tänkte, jag tar min hamnbricka, smyger ner till hamnen i morgonbitti, hittar ett fartyg som ska långt bort, smyger ombord liksom. Och sen kom jag aldrig tillbaka, du vet, Alaska, Sydamerika, whatever. Det var en sån här flyktinstinkt. Mitt liv här är över. Jag börjar om någon annanstans. Hans sätt att vara oförställd och väldigt naken inför världen. Liksom. Det är lite hans kännetecken. Han har inte så mycket mask. Utan han är björn. Täcket och livet, lite så. Mitt första minne med Björn är nog från skolgården. Vi gick på samma gymnasium. Så jag visste att han fanns där. Man såg honom när vi skulle ha rast. Hans röda, sprudlande energi på skolgården. Men mitt allra första starka minne av Björn, det är när jag har ramlat i skidbacken i en slalombacke i Sunne. Och jag bryter benet efter ungefär 20 meter. Och Björn kommer upp i backen och står där som en varm hjälte och säger att jag kan ta upp dig på ryggen och så kan jag köra ner dig till sjukstugan. Och så gör han det. Han är jättebra på att åka skidor. Och han lyfter upp mig och jag tycker att han är en vacker, sexy kille i trean som bara lyfter upp mig med pjäxor och allt och åker ner som en gud för backen och tar mig till sjukstugan. Det är mitt första minne. Men vad ska man göra sen när man har gått ut gymnasiet med bra betyg i stort sett alla ämnen och inte har några direkta svagheter men inte några direkta tydliga talanger när man kan faktiskt välja allting? Jag hade sökt in till några utbildningar ganska sådär löst och ledigt och lekfullt. Och så slumpade det så att jag var i Stockholm i augusti när inträdesproverna gjordes för Handels i Stockholm. Pappa hade gått den banan, finans, ekonomi, stora bolag, linjeansvar inom administration, ekonomi. Så jag gjorde testerna, det var en hel dag med ganska krävande tester av olika slag. För alla som hade en viss nivå av betyg. Och sen fick jag besked att jag hade kommit in, jag hade inga andra planer så jag tänkte jag har inte så mycket att förlora. Ekonomi är alltid bra, det lämnar många dörrar öppna. När vi gjorde ju uppsatsen ihop så satt vi och diskuterade vad vill vi göra i livet. Vi skulle precis gå ut för Handelshögskolan. Och Björn hade ju en bild att han skulle göra ungefär det som hans pappa gjorde. Han skulle jobba på ett stort företag, ha en högt uppsatt roll och kunna spela lite golf och så vidare. Och jag hade en helt annan roll. Jag ville starta ett företag, jag ville vara entreprenör.
Han började paga samtidigt och ville väldigt gärna framåt. Och sen så blev han ju då ekonomichef i AGA:s dotterbolag i Spanien. Ganska tidigt därefter så var det väl, kände han väl att är det här det jag verkligen vill göra? Jag såg ju lyckad ut, men jag var inte lycklig när jag satt där och skulle bli den yngsta ekonomichefen någonsin i mitt dotterbolag i AGA-koncernen, 25 år gammal. Och då hade jag åtminstone så mycket integritet så att jag började liksom ifrågasätta den här processen jag var mitt i. Och så kom det ett väldigt lyckosamt ögonblick en söndag i soffan i Spanien. Jag hade nyligen läst en bok som hette Zen med Z och konsten att underhålla en motorcykel. Och i den beskrevs hur meditation var någonting som kunde hjälpa oss att få bättre tillgång till våra klokaste delar. Så jag liksom släppte boken, kände söndagsångesten, tog några medvetna andetag. Inget konstigt speciellt medvetande till stånd, men du vet, bara den här enkla gesten att släppa taget en kort stund om det vi tänker på. Rikta vår uppmärksamhet mot någonting mindre komplicerat som en kroppslig företeelse som andetaget. Det är som att på psykologiskt språk kan du säga att vi slutar identifiera oss automatiskt med tanken. Ofta liksom med det otränade sinnet så är det jag är mina tankar liksom. Där många av oss upplever vår identitet där. Det var ju så lätt att knacka på chefens dörr några dagar senare och säga du, det blir inte som vi har planerat. Jag säger upp mig nu. Nu byter vi kurs. Sätter mig på haket med Kathmandus godaste croissanger för frukost. Och mitt emot sitter en vacker kvinna från Kapstaden. Och vi hade en 4 timmars frukost och jag blev kär. Och känslorna var besvarade så vi åkte till Thailand och hade några veckors fulländad strandromans. Och sen dumpar hon mig. Det fanns något med thailändarna. Liksom. De var bekväma i sitt eget skinn. Och det tilltalade mig väldigt mycket. Så jag hade fått en adress av någon om ett meditationsställe. Och då vet jag, han berättade att han hade varit där i 3-4 dagar. Och så kände han att det här klarar jag aldrig. Kursen var 4 veckor lång. Satt liksom dag 2 på kursen och tänkte, när kommer den kosmiska orgasmen? Jag började de inre fyrverkerierna. Jag gav upp dag 4. På kvällen så satt jag på ett hak inne i Chiang Mai och drack vin och tänkte, vad var det som var så svårt? Och kom fram till att de här praktiska umbärandena, du vet, sova hårt, gå upp tidigt, äta dåligt, vara tyst och allt det där. Det hade jag nog pallat i en månad. Men att bara vara med mig själv från morgon till kväll, utan distraktioner, det var det tuffaste. Och så gick han därifrån. Men sen liksom lugnade han ner sig och tänkte efter. Och sen fullföljde han det i alla fall. Jag tyckte om att hänga med folk som mediterar, för en av de första sakerna som man upptäcker när man börjar meditera är att det är cirkus. Mitt inre liv är en cirkus. Jag ska försöka ägna mig åt att fokusera på andetaget och de flesta av oss klarar inte mer än 3-4 andetag. Sen så sticker sinnet iväg till något vi inte alls hade tänkt tänka på. De hjälptes åt, de spenderade många timmar varje dag meditation och det fanns en grundton av vad du än gör, var närvarande i det. Ingen aktivitet är mer värd än någon annan.
Det är inte så att det är kreddigare att hålla ett föredrag för en grupp sjuksköterskor från det lokala sjukhuset än att sopa en stig, än att diska, än att städa. Och det var någonting med det som tilltalade mig djupt. Så då kom situationen när jag satt med mamma i köket en dag och sa att jag tänkte bli skogsmunk. Okej. Har du träffat en skogsmunk någon gång? Nej. Har du varit i ett skogskloster någon gång? Nej. Björn, är du alldeles säker på det här? Ja. Han var liksom, ja, han har dragit. Så det var väldigt svårt att nå ut. Man fick bara acceptera att han är där borta. Han verkar vara bra liksom. Jag har sett det komma. Hans munkliv, hans livsval. Men vi visste inte vad det var. Jag förstod vad det var han letade efter. Trodde jag i alla fall. Kanske jag inte alls gjorde, men det kändes så. Livet är liksom till för att levas och upplevas och utsätta sig för situationer. Så det är lika skräckenjagande att skaffa ett jobb och gå upp varje dag och göra det likadant i 40 år i det perspektivet. Så jag blev nog väldigt förvånad över det och även lite ledsen också, för jag förstod ju att det här kommer ju betyda att jag tappar honom som kompis i vardagen liksom. Jag kan tänka mig mamma och pappa liksom när de stängde dörren till oss barn och bara tänkte så här, vad händer? Våran son ska åka bli buddhistmunk, liksom hur deras samtal pågick. Men det var aldrig någonting som vi märkte att de hade stora frågetecken omkring. Och det tror jag verkligen inte att de hade, utan de var liksom precis lika embracing som vi andra. Det var ju någonting så totalt främmande för oss. Men det försvann ju sen, gudskelov, när vi lärde känna så mycket mer och klart och fick så mycket mer kunskap. Det var inte så att jag var klippt och skuren för att vara munk. Jag var ju typ århundradets sämsta meditatör. Jag kunde ju inte ha benen i kors och sätta mig och meditera mer än en halvtimme till kvart innan jag somnade. Det första året hörde vi inte så väldigt mycket från honom. Men sen så bestämde jag mig för att åka över helt plötsligt. Och det var just i den veckan när han skulle ordinera till munk. Och då när det var Björns tur, då sitter det tre stycken äldre seniora munkar uppe på ett podium. Och så nedanför där är det då den novisen som ska ordinera. Och då när det var Björns tur så vände sig den här abboten ut och säger att det var trevligt om hans mamma kunde komma fram och överlämna de här tre symbolerna. Och jag sa till Björn bara att se till om jag gör någonting fel här. Nej då mamma, det är hur bra som helst, sa Björn. Jag gick ofta med dem på tidigt på morgonen och jag gick då ett par meter, en meter bakom munkarna på allmosorgonen. Och sen var det fullt upp att göra i klostret eller ute i naturen som jag kunde hjälpa till med. Jag hade väldigt, väldigt, väldigt trevlig förhållande med nunnorna också. Det finns ju så mycket föreställningar om hur ett buddhistkloster ser ut.
Och en av sakerna jag insåg ganska snabbt, det var, jag tror nog att en del av mina bevekelsegrunder var, nu får jag vara i fred för jag ska bli munk. Och så inser jag efter några månader i klostret att jag har just klivit in i ett 724-kollektiv bestående av några av de mest excentriska människorna jag mött i hela mitt liv. Social träning kommer att bli en central del av mitt munkliv. Det hade jag inte räknat med. Jag tyckte om att alla får vara med. Du behöver inte vara smart för att bli munk eller nunna. Du behöver inte vara duktig i skolan för att vara munk eller nunna. Du behöver inte ens vara psykologiskt speciellt mogen för att vara munk eller nunna. Allt som behövs är att du visar din goda avsikt och gör vad du kan. Och sen så är modellen konsensusbaserad, att munkarna eller nunnorna som bor där ni bor måste alla säga, jag är beredd att jobba med dig. Du behöver inte vara perfekt, du behöver inte vara smart, jag behöver inte ens gilla dig. Så hade ju varannan vecka, du vet, prachum jai på thailändska, typ hjärtmöte, heart meeting. Och då hade vi någon liten vajra, en sån här tibetansk buddhistisk symbol i mitten. Och den som höll i den pratade. Ingen annan kommenterade, analyserade vad någon annan sa. Utan var och en pratade från sitt hjärta. Om det som har varit kanske svårast och bäst sen sist. Ofta var det ju så att de jag hade svårt för, när jag hade liksom arbetat igenom mina svårigheter med den personen, då tyckte jag ju lite extra mycket om dem. Det var en munk från Oklahoma som hatade mig i 4 år. Dagligen, uttryckligen, oreserverat. Jag är en sån som person som vill att alla ska gilla mig. Jag behövde någon som hatade mig för att se hur hopplöst det är att hela tiden försöka få alla att gilla dig. Skogstraditionen som jag hörde till försöker att leva sitt liv i skogar. Samtidigt är man helt beroende av människor för att få maten man behöver, för man går allmosor runda varje dag. Och människorna som vill stödja en, de står färdiga då i soluppgången och ger en lite lagad mat. Och då kan man inte vara för långt bort från alla andra, så man bor ofta i anslutning till byar. Och ett ställe som blir ganska bra att bo på, det är det som kallas kremeringslunden. Det är där en genomsnittlig thailändsk by bränner sina döda. Thailändare är komiskt rädda för spöken. Och de tänker sig att spöken uppstår ofta eller hänger ofta kring kremeringslunden där de bränner sina döda. Så att det är en bra plats, för där finns skogen kvar och man får ändå vara i fred. För många thailändare är rädda att gå dit, speciellt när det är mörkt. Så att en eller flera gånger i månaden så kom folk med en stor öppen kista. Och vi hade en liksom plats som var byggd för det syftet. Där det gjordes en brasa och så lades kistan på och sen såg man kroppen sakta brinna upp. Varje dag så jobbade vi mellan 3 och 5 på eftermiddagen. Fysiskt, du vet, bo i en tropisk djungel. Det är rätt mycket att hålla undan. Vi kunde vara upp till 100 munkar som står vid ett långt led och bara langar små hinkar med cement. Skulle säga man hade gjort någonting. Ja visst. Så att hade man liksom lekt med sig själv senaste 14 dagarna, så fick man liksom säga det till hela munkgruppen. Och det var ofta liksom samma personer. Gud, det var någon som liksom kunde fram på knä i gruppen under förmånen. Det har väl hänt. Det var jättespännande. Han fick det här kassettbandet som hette, han skrev Tisseltassel från djungeln eller någonting sånt. Och sen så var det, satt han upp, ja, det var ju som ett sommarprat, fast det var lite bara utifrån
hur han har sin vardag just nu, och man hör syster i bakgrunden och allting är väldigt autentiskt liksom. Fantastisk sån här, just nu lite mini summering av hur han har det. När jag hälsade på honom på de kloster han var i och liksom upplevde honom under de Thailandsåren också väldigt starkt. Och där fick man verkligen bekänna färg, att man levde mitt ute i djungeln med inte alls de faciliteterna på något sätt som man är van vid hemifrån. Det bara ränner fullt med djur på plåttaket, ett litet skjul som jag fick bo i. Det var bara insekter överallt. Det var mitt i djungeln. Men det var bra för en liten snorunge från sig alltid så, och få lite... lite mer spartansk sätt att leva på. Jag var ute och reste och fotograferade 99-2000. Och då hade han varit munk i Thailand i 8 år. Och då hade han varit hemma en gång med som munk. För det ingick i utbildningen att man skulle besöka familjen och var man kom ifrån. Det syns lite grann i våra ansikten att det gått 8 år, men vi är ändå tillbaka. Vi är ändå 7 och 14 och 25 och 45 på en gång i vår relation. Hela tiden, alla åldrar. Och där nere när han gick i stadsparken i Falsterbo, helt munkled, han pratade inte, men han sa ju hej då till dem han mötte, och de blev ju alldeles förskräckta när det kom en munkled. Kommer vi till klostret i England där jag bodde i 7 år. Så det här är min närmaste munkkompis. Han var abbot i det här klostret i 25 år tror jag. Besökt i England på klostret där, så gjorde vi en promenad från Petersfield där klostret låg till Chichester som är en stad lite längre bort. En jättefin promenad där vi liksom verkligen möttes igen, kände jag, och vi hade picknick på vägen och sen så gick vi liksom hela dagen där. Det var väldigt härligt, för då liksom kunde jag koppla bort att han var munk. Då var det verkligen som att umgås med Björn igen. Och det var en härlig upplevelse. Man kände att men det är ju fortfarande han. Liksom. Han råkar bara vara munk. Liksom. Och där fanns det där samtalet kvar igen. Så då fanns den här leklusten hos honom igen. Där vi smög förbi liksom alla människor för att ta sig upp i hans rum. Så att jag skulle få se hur det såg ut där inne. Jag vet att det kändes oerhört syndigt att jag stod i det här munkrummet där jag inte fick vara. Och så smög vi ut igen. Och jag hade en stor upplevelse en morgon i meditationssalen där. Jag kommer ihåg att vi satt i meditationssalen, det ljusnade sakta. Jag hade inga glasögon på mig, jag är närsynt, så det mesta var suddigt. Jag kommer ihåg att det var en stark blå-röd färg och en guldbudda som satt längst fram. Och sen lyckades jag sitta stilla tillräckligt länge för att kroppen skulle domna. Och jag hade en fantastisk upplevelse då, för jag tänkte att ja, men nu sitter jag här och tänker och är jättemedveten, men kroppen har på något sätt försvunnit. Och där fanns den enorma frihetskänslan i sättet, okej, om jag blir totalförlamad så vill jag fortsätta leva. För kroppen är en del av min identitet och en väldigt stor del av min identitet. Men jag skulle fortfarande vara mig själv, även med en hel kropp som inte skulle fungera alls. För 2500 år sedan så satte en man som hette Siddhartha Gautama sig under ett bodhiträd i Indien. Han vände uppmärksamheten inåt mot sin andning, och innan natten var över så reste han sig
och hade släppt alla former av förvirring bakom sig för alltid. Efter det kallades han Buddha, den som har vaknat. Jag kände hela tiden att jag kommer göra det här hela mitt liv. Jag blir jätteförvånad när jag är 46 års ålder och upptäcker att någonting i mig säger det är dags att åka hem. Sista året. Och då var han ju i Schweiz. Han var ju i England dessemellan. Och då sa just Göran, hans pappa, och när vi hade varit där, att jag har en känsla av att han tycker liksom att han kanske vill göra något annat. Och, så. Och jag var helt övertygad om det här kommer han göra för resten av livet. Inget snack om. Och jag vet att min bror Nisse sa att nej, men jag tror inte det. Jag tror att det är någonting här. Och det visade sig sen att Nisse hade brytt helt rätt. Men just så, jag såg inte alls det komma. Jag trodde aldrig att han skulle hoppa av. Det var ju tufft för honom att komma hem. Det var ju liksom, det är lite grann som hoppar ur ett flygplan utan fallskärm. Liksom. Att man slår ner på marken rätt hårt. Plötsligt har man ingenting av det som så att säga omgivningen har liksom. Man har inte ens en roll som förklarar varför man inte har det. Utan plötsligt är man bara en svensk utan familj, utan bil, utan hus, utan ägodelar i princip liksom. Jag har varit arbetslös i ett år, det är inte mycket pengar på kontot. Nästan ingen av mina vänner orkar ringa längre för jag svarar aldrig eller är så kort eller vill aldrig hänga med dem. Jag kan inte prata med dem för jag är rädd att smitta. Jag är så jävla deppig och mörk liksom. Jag hade inte använt pengar på 16 år och kommer hem till ett samhälle som är väldigt fokuserat på pengar. Jag kunde sitta i min lilla liksom, stuga som jag fick låna av mina bästa kompisars mamma. Och tänka, hur gör folk? Hur har folk råd liksom, att bo, äta, klä sig, resa, kanske till och med åka på semester? Jag var helt chockad över hur dyrt det var. Och vi pratar mycket om det. Hur går det för andra munkar som fortsätter med ett liv i byxor som kåpar av? Då? Och det är ofta ganska svårt. Jag hade fått en sjukdom sista året som munk. Mitt blod förlorade förmågan att koagulera. Läkarna ville ta ut mjälten liksom, och jag vägrade. Efter några år så slutade jag väga för jag hade slut på argument. Så det gjordes när jag hade varit hemma i 15 månader. Jag sov väldigt dåligt. Jag hade fått väldigt mycket kortison under en kortare period som munk. Och efter det förlorade jag lite förmågan till djupsömn. Det är en väldigt liksom, tillbaka, starta på nytt situation liksom. Han var sjuk. Han var duktigt sjuk. Sen kan man då säga att ja, men han och andra gör. Men är det någon som har alla verktygen för det här så är han. Och han har tränat sig det här och mental inställning och allting. Jo visst, men ändå. Det var tufft. Det blev så mörkt till slut. Så jag minns än att när jag blev praktisk och övervägde alternativen som stod till buds om man helt enkelt skulle sätta punkt för sitt eget liv. Om jag skulle sätta punkt för mitt liv. Thank you.
när någonting inombords säger: det här klarar jag inte. Det här är för mycket. Den där rösten talar inte alltid sanning. Och där var det också i början där liksom, tog det en stund innan vi liksom hittade varandra i hans nya situation liksom. För där trevade han väldigt mycket och även jag. Vad är det för relation vi ska ha nu och hur, var är du någonstans och vad ska hända nu? Men det gick ju bra. Om någonting är närvarande i ditt liv så är du stor nog och klarar det. Och sen så satt jag på Facebook och tittade när jag kom hem och då dök Björns namn upp där och jag blev ganska förvånad att oj, jag visste att han hade kommit hem och jag visste att han då var sjuk. Men jag vinkade till i alla fall på Facebook och sa att hallå, hej, hur är det med dig? Och då svarade Björn ganska så omedelbart och så till min förvåning så bjöd han ner mig till i Skåne där han bodde just då och frågade om jag ville komma och hälsa på. Och jag var jätteförvånad men så tänkte jag, varför inte? Liksom, jag har en lång semester och jag kör på det. Så jag susade ner dit. Intuitionen sa till mig att det här är något speciellt. Jag tror inte att jag kunde lista ut vad det skulle vara men att det var en speciell connection. Och det vi, sen när vi satt ner och pratade så kände jag att det var ett själsligt möte som bara kändes så lugnt och tryggt och hemma. Jag har ju behövt liksom Elisabeth för att se sidor av mig som jag kunde liksom hålla tillbaks lite i munklivet. Men romantiska relationer kommer ju så nära. Evig kärlek, vad säger du om det uttrycket? Livslång kärlek är fint. Jag tycker om historierna om svanar och pingviner som håller ihop ett helt liv och så här. Men evig är väl ett ord som jag inte använder så bekvämt. För att det finns inget som är evigt. Så vill säga, universum föds och dör. Så hur skulle liksom någon av oss kunna vara eviga? Väljer du att fortsätta lyssna på detta så förbered dig på dåliga nyheter. I förrgår fick jag beskedet att jag har ALS. Läkaren bedömde att jag har någonstans mellan 1 och 5 år kvar. Trots att sjukdomen är känd sedan över 150 år tillbaka finns inga botemedel inom modern medicin. Björn var hos mig i Falsterbo och då hade de gjort många, många prover. Men han hade inte fått besked på någonting. Och så skulle han åka upp till Varberg till en sjukhus där. Och då sa vi båda två att nu måste du få något besked på vad det är du har bekymmer med. Jag satt i min bil när han ringde. Jag visste exakt var han var någonstans. Och jag hade parkerat bilen utanför min dotters kompis. Jag skulle in och hämta henne. Och det spöregnade. Och så ser jag på displayen på bilen att det är Björn som ringer. Och så fort jag såg det så visste jag. För jag visste var han var. Och jag visste att om han får ett sjukdomsbesked så kommer han ringa. Jag hade väl en växande misstanke om att det är nog något allvarligt. Och jag hade gått in och googlat på några av symptomen och förstått att mardrömsscenariot är ALS. Och till slut när jag då åkte dit så skulle tala med läkaren och insåg att idag kommer jag nog få det här beskedet. Så var det någonting i mig som på något sätt förberedde sig för
det här kan bli tufft. Och när han ringde så visste jag att han hade fått det beskedet. Så jag svarade och då hör jag honom bara gråta. Och då visste jag ännu säkrare. Spöregna ute, jag navigerade mig fram till min bil. Det var dags att stänga av mina vidd för jag skulle börja köra. Och sen upptäckte jag att det liksom, gråten kommer i vågor så den kommer igen när jag kör. Talar med Lasse, brandmannen. Han lotsar mig liksom via telefonen hela vägen hem. Och jag blev nästan orolig. Kör du bil nu, Björn, frågade jag. Ja, det är okej, Lasse. Jag ligger på motorvägen, men så jag har koll på läget. Men jag ville ändå ringa dig, sa han. Och det var också en bekräftelse som jag fick då när han ringde mig att så är det. Jag har fått diagnosen ALS. Doktorn ger mig 1-5 år. Jag är förtvivlat ledsen. Alltså det huvudsakliga är att musklerna sakta förtvinar och du kan inte göra någonting åt det. Man först slutar man att kunna stå och gå. Och sen blir det svårt att tala och sen blir det svårt att svälja. Och diafragman är också en muskel. När du inte orkar andas åt dig längre så dör du ofta på natten liksom av koldioxidförgiftning. Du vet, man inte andas. Om man andas lite så där så blir det lätt att man samlar på sig väldigt mycket koldioxid i lungorna och inte andas ut den och då dör man. Jag kanske är död om ett år. Vi kanske har 20 fina år tillsammans kvar. Ingen vet. Och det vi människor tycks ha så himla svårt för det är osäkerhet som vi formar upp liksom och låtsas att saker är mer förutsägbara än de är. När i själva verket, vi lever ju i en stor osäkerhet allihopa hela tiden, men vi tycker det är jobbigt att bli påmind om. Så vi har olika hyss för oss för att få det att låta säkrare. Jag tänker väl att livet är så oförutsägbart så att vi vet aldrig någonsin vad som kommer att hända. Och även om läkarna är ganska duktiga med att tala om liksom hur många år man har kvar att leva och utifrån vad Björn liksom fick för diagnos och sådär så kände jag att jag vill liksom göra människor uppmärksamma på att vi vet faktiskt inte, ingen av oss vet. Och jag är ganska bekväm med att leva i ovissheten för att det har varit så många saker runt omkring mig där man har trott att den personen skulle dö i det och den har blivit frisk och någon annan har dött istället. Så att jag skulle vilja liksom... Jag ser det i det perspektivet att vi har ingen aning och vad som helst kan hända. Jag har upplevt mycket liksom, mirakel i min omgivning också med sjukdomar och sånt. Så att jag tar inte det förhållningssättet riktigt. Min kropp har ALS, men själen har en odödlighet. När vi var 20 var vi lite mer odödliga. Men vi har aldrig varit odödliga. Vi har en begränsad tid, men hans tid är mer begränsad. Vad gör vi med våra liv? Nej, han har tänkt igenom livet mer än de flesta. Jag tänker leva tills jag dör. Jag är inte rädd för döden. Jag känner mig bara inte redo att sluta leva. Livet, mer än någonsin, har blivit för kort för att vänta på omvärldens godkännande. The universe has spiraling dream as real as it can seem now. Come into the space. We're all that's made is born again. The universe, all of it reflects in your eyes. All of it reflects in your eyes. All of it reflects in your eyes. Vet jag ju tränat på heltid i 17 år och inte skapa en tänkta framtidsscenario sådär utan släppa tankar om framtid och komma tillbaka till här och nu.
Och det är klart att det hjälper mig nu, för att jag går liksom inte och tänker på hur mycket, så mycket på hur blir det när jag sitter vid rullstol och hur blir det när jag inte kan svälja eller prata och så. Jag är rätt stark i mig själv. Jag har blivit starkare av diagnosen och det som har hänt efter. Jag har också fått jävligt mycket kärlek från världen liksom. Hur mår du i kroppen nu? Kroppen, den är ju svagare än vad den var för ett halvår sedan. Men jag kan fortfarande göra allt jag behöver göra. Mm. Jag har fått sluta med de fysiska aktiviteterna som jag egentligen bara promenader som funkar nu. Så löpning och långfärdsfiskor och längdåkning och bollsporter och sådär, det funkar inte längre. Jag vill leva så länge jag lever, förstår du? Det är så himla lätt att helt plötsligt göra mig själv till ett offer eller till en identitet, en sjuke. Det är ganska noga mot att göra. Jag har liksom riggat en hel riksturné. Mm. Sen beskedet för att jag vill på något sätt påminna mig själv och kanske världen omkring mig att still here, ja. Still around. Andas in, andas ut. Vad är det man väntar på egentligen när man mediterar? Ska det hända något eller? Han ringde och sa så här, jag har en idé som jag vill ställa en fråga till dig. Och jag hoppas att du svarar ja. Kan vi ses? Och det vill jag ju såklart. Vi har ju känt varandra länge redan då. Och jag blev ju väldigt nyfiken. Och så berättade han att så här, jag har lust att åka ut och prata rakt upp och ner länge. Eller liksom fråga mig om jag kunde vara med på den grejen. Och det ville jag förstås gärna. Vad man kan sammanfatta det med är ju medvind liksom. Vi har haft sån medvind. Så det har ju verkligen blivit en resa liksom. Om man får använda det slitna uttrycket. Blir du förvånad över hur mycket kärlek du får? Ja, det blir jag. Jag går ju inte omkring liksom med en självbild om att det är tusentals människor tycker jag är det bästa som har hänt sen skivat bröd liksom. Det går jag inte att tänka. Björn har förmågan att stå i elden. Och det är vackert. Så vackert att se den storheten. Det finns ju en bild av att vi sitter i djupa samtal hela tiden för att Björn har den auran. Utan vi kan lika gärna snacka fotboll eller ta en öl och käka lite chips. Liksom. Så det är inte så att vi sitter och pratar om det hela tiden. Men just att han kan stanna upp en lite ibland. Och alltså, han har alltid funnits där. Som en vän. Så att han är en jätteviktig person i mitt liv. Han är snäll. Och jag gillar honom väldigt mycket. Han kanske var Jakob och jag och han spelar kanske sparkar bollen och så passar till varandra så kommer in, så bjuder han liksom in flera som vi inte känner och så liksom blir det bara större och större. Och sitta på bra lekar också. Och plocka golfbollar med honom. Och kanske köpa glass till mig. Hans medverkan i Framgångspodden har påverkat hur jag ser på framgång. Och då har det också twistat till hela podden. Vilket gör att jag har gått ifrån miljardärerna och fokuserat på personer som gör gott. Många gånger så är det inte bara det, de faktiska sakfrågorna som han pratar om, alltså det intellektuella, utan det är ju med vilken being i grunden som han emanerar ut sitt budskap.
Och man kan, när man har höga kortisolnivåer eller är stressad, bara sätta på och lyssna på Björn och känna att liksom, snittpulsen bara sänks utan att egentligen lyssna på vad han säger. Hans kamp är väldigt liksom, kraftfull för att människor ska må bättre. Ja, det är såklart att det är mycket det som verkar driva honom att påverka människor. Och jag tycker sättet han gör det på är så häftigt. I ett samhälle där vi lever i ett högt tempo så kommer han och bara generöst delar med sig av att ja, men här kan ni få en lugn stund. Det var en 14-årig tjej som sa till sin mamma att Björn borde bli statsminister. Ja, för alla borde lyssna på honom. Alla behöver lyssna på honom, sa hon. Alla behöver lyssna på honom. Han har en arm om ryggen på en på något sätt. Man vet, jag vet att han finns där om det skulle vara något. Och jag vet att han förstår och kan relatera. Liksom. Han ja, har betytt allt. Det är ju en fara med min berättelse. Därför att det är så lätt hänt att vi tror, du vet, folk kan sitta på ett föredrag och säga, ska man ge sig iväg och leva utan sex och pengar och bli buddhistmunk eller nunna i 16 år? Det är inte alla som kan göra det. Liksom sådär. Och det har jag ju aldrig på något sätt tyckt eller tänkt eller sagt. Vad jag kanske känner att jag får ett visst naturligt mandat för, om du nu talar om någon, liksom, en ung människa som försöker att skapa ett liv. Så i den åldern så tror jag att de flesta av oss har internaliserat lite för mycket budskap om hur lycka och framgång ser ut. Och det är andras idéer. Det enkla budskapet, tänk själv. Se dig om i ditt eget liv. Vad har gett dig en känsla av mening? Okej, kan du inte berätta hur du mår nu? Psyket och själen är i god form. Kroppen är inte så bra. Mina händer funkar väldigt dåligt, så de och det fingret liksom på bägge händerna funkar inte längre. Andetaget är väl kanske knappt hälften kvar. Så fysiskt, du vet, man blir smalare och kläder som satt lite tajt tidigare sitter lösare nu. Någonstans i den buddhistiska träningen så internaliserade man en ganska realistisk syn på vad man kan begära av en människokropp. Ibland känns det som en sån här rymddräkt som jag har fått. Okej, jag har fått den här rymddräkten. Det var inte riktigt typ samma toppkvalitet som vissa, så att den fick slitas ut lite fortare. Utan att jag har fattat det så har ju 17 års andlig träning liksom i buddhistmunksvärlden gjort mig ganska förberedd för det här. Vi exponerades dagligen liksom för reflektionerna kring att ett människoliv är förgängligt och tar slut en dag. Buddha gick så långt så han sa liksom vid något tillfälle, genom den här famslånga kroppen har jag förnummit, har jag upplevt det som aldrig föddes och aldrig dör. Buddhister ägnar sig huvudsakligen åt när de mediterar att vara i sin kropp. Jag skulle säga att det finns ingen djupare fråga än vem eller vad är jag? Och jag börjar få väldigt mycket känsla för åt vilket håll som svaret finns. Och jag har aldrig slutat längta, jag har aldrig slutat känna att, vad ska man säga, någonting kallar mig. Och när vi är färdiga med processen som vem eller vad är jag-frågan leder till, då är det färdigt. Då är vi hemma. Ja. Där tar det slut liksom.
Kanske du kan minnas en stund från barndomen då du förundrades och allting blev vackrare, mera storslaget, fullt av mening och liv. Vila i det som har varit exakt likadant sen ditt tidigaste minne. Det som har funnits där närmare än någonting annat. Hör rösten som kallar dig hem. Thank you.